kör vi igång med SKB Talks som vi livesände för första gången nu då. Och det här är en företeelse som vi har tänkt ska vara månatlig inspirationspass med inspiratörer från olika delar av landet, olika föreningar, olika teman. Och vi lovar att komma med lite bättre påannonseringar längre framförhållning framöver. Allra första passet idag har vi en rutinerad förening med en rutinerad inspiratör. Ingen mindre än Viktor från Centralbasket. Och du ska få presentera lite närmare själv. Så att jag lämnar över och säger varmt välkommen. Tack, tack. Som sagt, jag heter Viktor Sundqvist och är sportchef i Centralbasket. Det är min 10:e säsong i Centralbasket. Och vi bor i innerstan, Stockholms innerstad. Upptagningsområde Norrmalm, Östermalm, Vasastan. Vi har någonstans 140 000 människor i vårt upptagningsområde. Och 2 fullstora hallar att leva med. Vi 2007-2008 så var vi 189 spelare. Och i år så har vi närmare 840 spelare fördelat på 55 träningsgrupper. Och det är väl viktigt att säga att det jag kommer att prata om idag är vår modell, hur vi har fått det att funka och hur vi har växt. Sen kan man nog applicera mycket av det här beroende på, oavsett var man är i landet. Om man har 50 spelare eller 100 spelare eller 18 spelare. Man får se lite proportionerna. Vi har 140 000 personer att ta av. Och vi har växt oerhört bra och mycket. Och vi har gjort några saker för att växa som jag tänkte snabbt gå igenom. Vi har rekrytering självklart, som vi är ganska duktiga på. Vi får någonstans 600 intresseanmälningar varje år. Och vi uppskattar att det kanske är 100-150 nya spelare varje år som provar att spela basket hos oss. Vi har gjort det genom att vara konsekventa i det vi gör, men främst genom någonting som vi kallar Centralmagasinet. Vi insåg att det kostar en viss slant att ta fram tryckmaterial. Och sen så fick vi en idé om en tidning. Och då visade sig att tidningen tjänar vi nästan pengar på jämfört med vad tryckmaterialet kostar. Vi har ökat vår närvaro i området. Vi är ungefär 15 dagar varje sommar och höst i Vasaparken. Och spela basket med kidsen och delar ut bananer och tidningar och klistermärken. Vi kör någonting som vi kallar Banana Action Day. Och det gör vi då dels vid skolstart, delar vi ut bananer till alla som börjar skolan och en tidning. Vi kör ett tillfälle in i city och ett i Östermalm där vi samlar på olika platser och går och delar ut tidningar och information om klubben. Och så har vi en klubbevent, grillar eller spela basket. Den största rekryteringsfaktorn är att vi har någonstans en bra verksamhet, en stabil verksamhet. Vi har fått ett gott rykte och det gör att man gärna tipsar sin kompis eller sin syster eller sin bror om att Central är bra och tryggt och här ska ni ha era barn. Och det är egentligen den största faktorn till att vi har lyckats få in så mycket nya spelare. Och sen kontinuiteten. Vi startar lag varje år. Vi startar lag i City, vi startar lag på Östermalm. Vi kör våra Banana Kids på lördagar och vi har gjort det 5, 6, 7 år nu och då vet folk att det är en stor del också. Och sen en nyckel som jag alltid har reflekterat över men som vi inte lyckas göra förrän jag kom till Central är att vi har mycket äldre ledare kvar. Och jag kommer lite tillbaks till hur vi lyckas ha det så. Sen det viktigaste som kommer tillbaks i allt jag gör sen 5-6 år tillbaks är tålamod. Saker får ta tid, vi behöver inte skynda. Vilka utmaningar har vi då? Vi har otrolig brist på, eller vi har inte brist på halvtid, vi har det till viss del. Men vi har brist på kvalificerade halvtider. 22-23 och 16-17 i hallar som ligger 20 minuter med tunnelbanan bort och så vidare
det är ingenting som vi kan utnyttja alltid. Så att Stockholms stad försöker, men det finns inte riktigt halvtider. Vi har tidsbrist på erfarna ledare. Det är många ledare som inte kan ha 3 träningar i veckan, 4 träningar i veckan. Vi har en utmaning med ledartillförsel. Och engagemang från flera ideella insatser är någonting som vi har identifierat senaste året. Och utifrån det så har vi då utvecklat vår idé. Och vår idé är, vårt mantra lite är att du spelar central, inte i ditt lag. Du coachar i central, inte bara ditt lag. Vi vill vara engagerade och vi vill vara konsekventa, vi vill vara genuina och vi vill ha tålamod. Och det är någonting som jag från kansliet hela tiden förmedlar om och om och om igen till föräldrar och spelare och så. Och utifrån vårt mantra då så har vi skapat en idé och våra utmaningar då såklart som har lagt grunden till vår idé. Vår idé är att vi tänker kring träning att vi delar upp det i lagträningar, individuella träningar och fysträningar. Vi har inte så mycket halvtid som vi skulle vilja ha. Men då har vi löst det genom att lagen tränar mindre som lag. Det gör att kravet på individen blir mindre. Men det finns otroligt mycket möjligheter att träna om man vill. Och då har vi individuell träning. Vi har, i år har vi 10 timmar på morgonen innan skolan med coach. Där vi bjuder på frukost efter till exempel. Vi har fysträning med alla lag. De yngre lagen har vi något som heter fysinspiratör där föräldrar och syskon utbildar sig till att bli fysinspiratörer som håller fysträning med dem minst en gång i veckan. Så ta för ett exempel damer U16 som jag tränar. De har ett krav att de ska träna 3 gånger i veckan och det är våra lagträningar. Sen om de vill träna mer så finns det alla de här plusmenyerna att lägga på för att komma upp. Jag har spelare som tränar 11 pass i veckan, jag har spelare som tränar 3 pass i veckan. Och det där skiftas. Ambitionen skiftas och intresset skiftas och det gör att vi kanske kan hålla kvar dem lite längre. Vi har plusmenyn som är runt här, träningsbiten. Och där har vi utbildning, tycker vi är viktigt. Det ideella uppdraget har vi lagt till, superviktigt att lära folk vad det innebär att vara en ideell förening. Och sen har vi en punkt som är stående som vi vill utveckla och det är rehabbiten. Kring träningarna då, det var jag inne på lite, men då har vi ju olika möjligheter beroende på vilken ålder man är. Men det viktigaste som vi har infört är att upp till 15 års ålder så får man prova på oavsett tidigare erfarenhet. Sen är det självklart så att om man kommer in som en U15-spelare så kanske man måste committa sig till fler träningar för att komma i fatt. Men alla får chansen att prova på. Och upp till U16-nivå, till och med U16-nivå, så är det att det är upp till individen att träna så mycket som de vill och kan. Det är inte någon uttagning till. Så att oavsett var jag ligger i utvecklingstrappan så får jag vara med och köra. Och det är upp till mig då hur mycket, vad jag gör av den chansen. Så, sen junior och senior är lite annorlunda. Plusmenyn. Centralakademin är någonting som vi kallar all utbildning. Och då pratar vi svensk baskets utbildningstrappa. Vi pratar CIS-idrottsutbildningar för de yngre, mer kost, hur man är bra lagkamrat, laget och så vidare. Vi har KFUMs helheten och även interna utbildningar och andra föreläsningar som vi skickar. Det har vi samlat under Centralakademin för att göra det mer attraktivt för spelare och ledare och våra sidekicks som vi kallar dem, våra supporters, föräldrar, syskon och så vidare. Vi har det ideella uppdraget. Och där har alla lag från U9 och uppåt har ett ideellt uppdrag som de sköter under säsongen. Och det kan vara allt från att
vara matchvärd på dam- och herrmatcherna i basketettan. Det kan vara filma utvecklingslagets matcher, sitta säck. Vi har några åldersgrupper är trainees på våra minsta Banana Kids, så att de får komma in och vara med. Så. Och det tycker vi är viktigt, för att förut har vi förlitat oss på att någon ska ställa upp. Men nu har vi faktiskt nerpräntat att man måste göra det, för att vi är med i en ideell förening och det drivs av ideella krafter och så vidare. Och det har varit bra. Och sen har vi rehabpunkten som vi... Idag har vi väl ett okej nätverk där vi skickar... Vi tipsar spelarna om när de vill rilla sig var de ska gå. Men vi skulle vilja ha det in-house. Vi skulle vilja ha en sjukgymnast på plats i vårt träningscenter på Rosengatan. En dag i veckan eller två dagar i veckan. Och den jobbar vi på för att hitta rätt person och rätt nivå och så. Och allt det här har då kokats ihop till... Alltså våra utmaningar har gjort att vi har hittat ett sätt att ändå utveckla våra spelare. Men att med, tålamod, med fokus på tålamod. Så att vi... Och halvbristen gör ju att vi inte kan rusa iväg. För att vi har inte så mycket halvtider. Så att vi måste hitta ett sätt att lugna ner folk lite. Och nästa del i det här är ju hur vi vill jobba. Och då kommer vi in på den här fantastiska modellen som kanadensiska basketförbundet eller kanadensisk idrott har satt ihop. Som vi har, när jag såg det på en presentation 2014 eller 2013 när det var innebandyförbundet som presenterade, så blev jag frälst och beställde deras utvecklingsmodell i 1000 exemplar och bara delade ut till alla jag träffade, och det här är fantastiskt. Och nu att vi har rullat in på den i basketen också tycker jag är jättebra. Och det är LTA, det är Long Term Athlete Development. Där vi pratar rektangeln istället för pyramiden. Vi börjar nerifrån med rörelseglädje. Jobbar oss uppåt. Och för när vi kommer upp då till junior så blir det mer att man väljer utifrån sin ambition och sin nivå. Men man vill också fortsätta i motions- och bredddelen. Och de här orden som vi har på skärmen är som våra ledare under den processen 2014, första ledarresan när vi var på Malta, så har vi kommit fram till de här ledorden för varje del i rektangeln. Och då om vi tittar till exempel på de absolut minsta, så pratar vi om att våga och grunder är absolut fokus. U10 till U12, våga tävla, vara sportslig, gå grunder. Sen U13 till U16, vilja spela försvar, förebild, börja komma in där, att man ska ha förebild, man ska tänka sig för även om man är U13-spelare, så man har förebild för någon. Man behöver inte vara herr- och damspelare för att vara förebild. Och sen då att man börjar prata med laget. De här, det översta fältet med junior och senior, där är det mycket förebild och ha rätt karaktär och att våga där också. Våga följer med hela vägen och det har lite olika betydelse. Och för bredd och motion så handlar det mer om att de har passion för det de gör och att de ska röra sig och att de har någon slags kärlek till sporten. Det är därför man håller på efter den, vad ska man säga, den satsande karriären. Och vårt lilla mantra eller vår vision här uppe är att vi vill försöka skapa en central stil. Att när man möter central så ska man känna igen det lite. Och det är då tufft, disciplinerat, uppoffrande försvarsspel. Samtliga spelare är ett hot i anfallsspel. Eller delaktiga i anfallsspel. Det är liksom vår stora vision. Vi har också brutit ner det lite då på olika nivåer och tanken är att nu har vi brutit ner det så att vi har några meningar på varje del. Och sen ska det här utvecklas så att vi kommer ner till exakt vad vi ska göra övningsmässigt på varje segment. Så att egentligen ska det kunna finnas ett pussel där varje tränare från de olika åldrarna ska kunna ta en pusselbit. Ja, kan mina spelare här? Okej. Okay. Och så nästa pusselbit. Och så när vi skickar vidare dem, då vet vi vad de kan och inte kan. Men de yngsta är det ju att grundfilosofin är att det ska vara glädje att röra sig. Och det ska vara kul.
Och det ska gärna vara basketinspirerat. Det ska vara en basketboll med, men fyraåringarna kanske inte kan studsa basketbollen. Utan där är det mer rulla och springa efter och skratta mycket. Vi vill däremot fokusera på grunder och teknik rätt från början. Och att med kidsen idag så får de att våga utmana sig själva. Vi uppmuntrar dem jättemycket och även att de ska uppmuntra varandra. Och den sista punkten handlar om att vi ska ha kul, men vi ska också inte hålla på och flamsa och dra varandra i håret och så vidare. Utan vi ska fokusera på varför man är där. Man är där för att man vill röra sig med en basketboll eller så, men att man fokuserar på det då. Vi börjar med det tidigt. Ungdomslagen så fokuserar vi på det här tävlaordet igen, att oavsett hur det går i matchen eller just där, om jag tappar bollen eller om jag blir blockad eller om jag dunkar eller vad det är, så fortsätter jag att köra. Vi börjar prata lite försvar. Vi pratar sportslighet, vi pratar att grunderna är viktiga fortfarande. Och sen har vi infört att vi vill att våra ungdomsspelare ska vara professionella i sin syn på basket. Och då menar jag inte att de ska ha rätt NBA-linne eller sådär, utan då handlar det mer om att komma i tid, börja tänka på förbereda sig för träning och match och så, ha rätt utrustning och så vidare. För det har vi märkt senare, att kommer det in för sent så blir det jobbigt. Sen då blir det ju mer och mer ju äldre vi blir, men ur 13 till 16 så måste man börja tänka på att man faktiskt representerar centralbasket. När våra spelare är U15-spelare så får de chansen att åka till USA på sommaren, 2 veckor. Och där representerar de ju svensk basket, central och de som har bjudit in oss till exempel. Och det där är inte alltid jättelätt för tonåringar att koppla, att det de gör kan faktiskt komma tillbaka någonstans bakifrån. Så vi börjar prata det. Vi vill att de ska träna extra på egen hand. Det var någon som sa till mig för 10 år sedan kanske, att det handlar om att få spelarna att lära sig ta ansvar för sin egen utveckling. Och det är det vi vill göra lite. Jag som tränare kan putta fram en spelare hur mycket som helst, men om inte spelaren vill det själv så är det jobbigt. Och det är min filosofi, att om en spelare vill träna mer eller vill ha råd, då får de hur mycket kärlek som helst. Men om de inte vill det så kan vi bara putta dem till viss del. Så. Och det är någonting som de flesta börjar inse nu också, speciellt om man har varit med länge så inser man det ganska snabbt. Juniorsidan. Då är det superviktigt att vara förebild. Superviktigt. När vi kommer upp där på U17, U19 och senior, på inte motion och breddspåret, så då börjar vi prata, då är det ju någon slags satsning, det är seriöst. Vi kommer representera i ungdoms-SM och spela basketettan och så vidare. Då vill vi ha spelare som tränar rätt, tränar med kvalitet, som är förebilder, som beter sig som professionella basketspelare, även fast de kanske inte får betalt eller så. Men då börjar vi ställa mer och mer krav. Och där sker någon slags selektering, men vi vill alltid ha ett alternativ för de som inte vill träna 7 gånger i veckan. Och det har vi i år på bredd- och motionssidan, med damlag i division 1, 2, 3, 4 och herrlag i 1, 2, 5 och 7. Vi har ungdomslag i U16 nivå 3, U17 nivå 3 som är motionslag. Så. Och vi har även träningsgrupper där man inte spelar match, där man bara tränar. Så att vi har alternativ för alla. Och det tycker jag är superviktigt. Jag tycker det är okej att satsa och göra elitsatsning eller satsning, vad vi vill kalla det. Men det ska finnas ett alternativ. Och vi gör det U17 och äldre. Vi gör det inte tidigare. Ja, hur gör vi det här rent praktiskt då? Vi har interna utbildningar för ledarna. Och det interna utbildning låter formellt. Men det kan vara att vi ses och äter middag ihop. Och så pratar vi om
erfarenheter och vi ger varandra idéer. Vi har otroligt högt i tak mellan våra ledare. Vi har infört något slags att jag kan gå och säga till vem som helst när jag har tittat på deras träning vad jag tycker och den personen tar inte illa upp. Alltså vi har skapat ett bra klimat där så att vi kan ge varandra feedback både positivt och negativt. Vi har infört en del policydokument. Vi har en ledarpolicy som berättar för ledarna vad vi tycker och tänker. Vi har en spelarpolicy, samma sak. Vi har en föräldrapolicy som mer handlar om att inte kasta saker på domaren och sånt i hallen. Nu råkar vi inte ut för det så ofta som tur är. Men det har hänt. Så att, och där har vi ett policydokument. Tydlighet är superviktigt. Alla policydokument och fina häften och hemsidor och så vidare är ingenting om man inte orkar läsa eller om man inte förstår. Så vi jobbar jättemycket med våra policydokument, att koka ner dem, att verkligen få med det som är viktigt och att det ska vara tydligt. Så. Och nästan det som lagt otroligt mycket tid på, som det är hela tiden. Det är samtal varje dag. Det är diskussioner, det är samtal, det är diskussioner. Det är föräldrar som ringer och inte förstår varför tränarna har gjort som de har gjort. Då är det skönt att ha ett policydokument. Har du tittat på vad vi gör, våra riktlinjer? Nej, det har jag inte. Okej, men gör det. Har du tittat på riktlinjerna och det är, då tar man det med coachen. Men hur funkar det här? Så. Nu lever vi inte i en värld där vi kan skicka coachen om de inte beter sig, utan vi får jobba med dem lite. Så. Och det funkar bra. Och det viktiga är att ryker man ihop någon gång, så gör man det. Man kommer överens om att man inte är överens. Och sen så tar man det två dagar efter istället. Och då oftast har man lugnat ner sig och reflekterat, och då blir det oftast bra. Men otroligt mycket av min tid går åt till att prata med folk, diskutera, ge feedback, få feedback och så vidare för att applicera det här. Vi har ju mer eller mindre jobbat med LTAD-tänket sedan 2014. Och mina reflektioner, några korta, är att det är jättelätt att implementera och följa under EB-åren. För där är systemet som hjälper oss. Vi bryr oss inte om resultatet, vi fokuserar på rätt saker och så vidare. Det är jättelätt. Många spelare som vill spela, coacherna har ett annat fokus. Man behöver inte få liksom vinna. Det är jättelätt att implementera med och följa med lag och motionskaraktär. Alltså när det inte är på riktigt, eller ja, det är på riktigt, men när det inte blir så seriöst att man går efter medaljer och titlar. Men där vi har hamnat nu, och det är ett vägskäl, och det är att vi börjar få lag som är duktiga, vi börjar få grupper som är ambitiösa. Och då vill man gärna accelerera allt. Man vill gärna ta genvägar. Man tänker, hur ska jag slå Alvik imorgon? Så, fast det inte gör någonting överhuvudtaget. Och där läggs otroligt mycket av min tid idag på att prata med de lagen, att tänk, det gör ingenting. Ni förlorade med 5 poäng, men det viktiga är vad vi gör U17 och U19. Så. Och det är inte alltid superlätt att få folk. Det är viktigt att man är ödmjuk och att man har högt i tak. Jag kommer tillbaka till det. Tålamod, ödmjukhet, högt i tak. Superviktigt. Och att bygga en ny eller ändra en kultur tar otroligt mitt go-to-ord, men det tar väldigt mycket tid. Och man måste vara förberedd på det. Det tar mycket av dig som person, tid att lägga in och personer. Och det tar lång tid att ändra kultur. Nu pratar vi en förening som, när jag kom in, var runt närmare 300 spelare. Och det har tagit 5-6 år att komma dit vi är idag, där det känns som att nu är vi på gång någonstans. Och Det tar tid. Och man måste vara konsekvent. Så. Sen min högst personliga åsikt i det här
Att vinna mästerskap, eller vad man nu matchen, eller vad man nu vinner, det är inte, det är totalt ointressant om det leder till att någon slutar. Eller att någon inte tycker att tycker det är kul, att basket alltid är kul, så är det inte. Men att de slutar för att vi har tagit en genväg, eller att vi har bänkat spelare som förtjänar att vara med och så vidare. Det, då är det inte värt någonting att vinna matcher. Vi hade det med Flickor 96 2011. Vi bestämde oss bara, nu tjejerna vill köra, vi vill köra, nu kör vi bara. Vi skiter i, vi bromsar inte, vi gasar. Vi gick till kvartsfinal, vi funderade på att dra oss ur kvartsfinalen för att vi inte hade tillräckligt med spelare. Men vi bestämde oss bara, men nu gasar vi. Året efter, vi vann RM, vi kom två i Scania, det var i princip samma vecka av någon anledning, de låg så. Och så året efter, inget lag i 96-serien. Folk slutade, det flyttade någon och så. Och efter 2011 så bestämde vi oss för att det får inte hända igen. Vi struntar i, om vi vinner matcher vill man kanske göra någonstans, men om vi går hela vägen i SM inte, eller RM inte relevant. Däremot om vi kan få fram bra juniorlag, U17, U19 seniorlag, då, där pratar vi. Men då har vi också motion och bredddelen för de som inte vill eller har möjlighet att vara med på det tåget. Så. Och sen den, ganska logiskt egentligen, om vi är många länge så kommer några att bli duktiga seniorspelare. Oavsett vem som tränar dem eller hur mycket eller vem som sätter press på dem, så kommer de bli duktiga seniorspelare. Om de vill det. Vi kommer ha funktionärer för att de kommer vilja ge tillbaks till klubben för att vi har lagt tid. Vi kommer ha ledare och vi kommer ha en jäkla massa motionsspelare. Och är vi alla dem, då blir vi fler. Och nu pratar jag inte bara om centralbasket, utan nu pratar jag om svensk basket. Och då får vi fler påverkare, vi får fler på matcherna och så vidare. Men om vi bränner folk tidigt, då är det lite mer uppförsbacke. Och till sist, innan några kanske har någon fråga eller så. Att ta ut 10 spelare och träna som 17 och gå för att vinna ett SM-guld, det är ett lätt ledarskap. Om man har okej, ambitiös trupp och så vidare. Och man kan pressa dem ganska långt. Så. Men att behålla över 20 spelare eller runt 20 spelare eller 15 spelare, vad det är man har från början. Och med alla de här olika ambitionsnivåerna. Och ha kvar dem så länge som möjligt. Och ändå få fram några som går vidare, några som är funktionärer och så vidare. Det är enligt mig utmaningen som ledare. Det är det som jag tickar på. Det är det jag tycker är roligt. Så. Och min också helt högst personliga reflektion efter alla år är att de individerna som har känsla för basket, som gillar sporten, de kommer bli bra oavsett om det är Mike Krzyzewski som står och coachar eller vem det är. De kommer ta det ansvaret själva och bli bra. Så. Vi behöver inte pressa spelare som kanske går sönder innan och så vidare. Utan var sak har sin tid. Beroende på vad man kommer in i utvecklingstrappan, oavsett vilken ålder, så var sak har sin tid. Börjar man som 13-åring, då ska man jobba med grunderna. Börjar man som 4-åring, då jobbar man med något annat och så vidare. Bygger upp. Så. Ja, det var min presentation, min tänk. Tack så hemskt mycket, Viktor. Du var ju nu vår första inspiratör och jag vet inte om det finns frågor här. Vi har inte så himla mycket tid om vi ska lova hålla oss till den tiden vi har sagt för våra SPBF Talks. Men en jätteviktig fråga är, om det är någon nu som tittar på det här i livesändningen eller när vi lägger upp det på YouTube och blir nyfiken på mer. Vad gör man då?
Då hör man av sig till Per Kjellman. Nej. då mejlar man mig eller skriver på Facebook eller Instagram eller någonstans. Så det är fritt fram att fördjupa sig i det här vidare samtal med dig. Och de flesta dokumenten som jag pratar om finns på vår hemsida centralbasket.se, så det är bara att gå in och kolla. Mm. Har man några frågor? Och i och med att vi lägger upp hela den här presentationen så kommer vi kunna följa det också. Mm. Vad bra. Är det någon här i rummet som har någon mer fråga? Ja, kör på. Tack, Victor. Jag skulle höra när du säger att du pratar väldigt mycket med dina ledare för diskussioner, har högt i tak efter träningen. Kan du ge exempel på vilken typ av diskussioner ni kan ha då? Nej, men det kan ju vara att sist var det en förälder som hörde av sig och tyckte att det var lite väl med att de skulle göra 50 armhävningar för någonting. Och det var det. Och då är det mer, jag ringer inte och skäller på någon, utan då pratar jag i något forum. Man kan ju prata på alla möjliga forum, men jag ger oftast tränaren lite tid. Och så, sen så initierar jag någonting så vi kommer in på det. Men hur händer det något idag? Hur hanterar du det? Och så vidare. Oftast löser det sig. Men det har också kommit till punkter där jag måste lägga fram policyn. Men har du läst den här? Är du säker? Det här tycker vi. Liksom. Och inte jätteofta, men ibland. Det gäller att våga ta de samtalen. Ja, man måste våga ta dem, även de obekväma samtalen. Och det kan man göra om man har lite fingertoppskänsla och så. Och även våga då, om det går förbi det att man inte kan diskutera längre, då är det faktiskt någon som bestämmer och någon som, det finns en policy som är anlagd. Och då får man stå på den liksom. Och det är därför det måste vara tydligt i den också. Mm. Du hade SISU-loggan här uppe på presentationen. Mm. Hur mycket har ni använt er av dem? Vi har ett jättetätt samarbete med SISU. Vi får jättemycket utbildningsmaterial och hjälp och stöd. Både ekonomiskt och material från SISU. Kring alla, men det mesta är utbildning för de små. Mm. Så de har jättebra utbildningsmaterial för yngre spelare. Mm. Och även äldre, men vi använder mycket till yngre. Mm. För sen kommer ju Basketförbundets utbildningstrappa in vid 15 års ålder och KFUM vid 14. Mm. Så att, ja. Mm. Yes. Okej. Okay. Vad bra, då får vi se om det här är en väg att jacka in i det som vi kallar för basketresan sen då, när vi gör det på bred front så att säga. Då tackar vi Victor för idag, det har vi redan gjort. Vi säger tack igen och avslutar den första gången av SBBF Talks.